Wow! Yo! Idag så tänkte vi zooma in på YouTubers och gissa vem det är. Till exempel, jag zoomar in på Johan och så ska jag gissa vem det är. Nej. Nej. Jag zoomar in, varför gjorde jag så här? Jag zoomar in, till exempel, vi kör varannan eller? Ja! Så jag zoomar in på en YouTuber, han ska gissa. Alltså en kroppsdel, till exempel örat, ballen. Eller tuttarna. Glöm inte att lämna en stor fet like för den här på den här videon. Ja. Nu äter han. Och kan Matte nå 1000 likes på den här videon? Nej, jag vill ha 5000. Det är frågan. Jag vill ha 5000 som Sigge fick. Nej, jag fick inte Sigge. Men nu, du får kolla bort då. Ja. Kan jag komma eller? Ja, du kan komma nu typ. Så. Jag ser direkt, det är Sampe vi är på. Det är Sampe. Alltså nice. Sampe, det här är för dig. 1 poäng till mig och 0 poäng till Joan. Man ser ju inte mig. Nej, men du ska stå upp. Du satt ner. Ja, men du ska stå upp. Du ska... Man ser bara huvudet. Du satt ner här. Åh, jag vet exakt vad jag ska ta. Passa dig. Åh, han här kommer vara svår. Du kommer fan aldrig gissa den här. Ja, jag kan. Okej. Han är ensam. Du är inte ens. Det är, för det första är det Jockeyboy. Och för andra så är det... Fucking... Jag har du zoomat in? Yes. What the fuck? Ja, det här är riktigt klurig. Det här är han... Okej, man har 3 försök, sen får man så här minuspoäng. Ja, och det kommer komma på minus 1 och gälla. Okej, men det är han Ville 2 från RMM. Ville 2? Ja, men han som heter Ville också. Man ser ju det. Jonsson? Ja, Jonsson. Tror du är det 100 då? Ja. Är det säkert? Jag har 2 försök, 2 efter, så... Nej, men ska jag zooma ut då? Ja. Jag vill rita. Okej, men nu är det min tur då. Så, där nu. Är det en YouTuber? Ja. Jonna Lundell. Då försök till. Det behöver inte vara en tjej. Nej, just det fan, det kanske inte är en tjej. Det är iDubbbz. iDubbbz. Nej. Det är svensk YouTube. Okej, ett försök till. Jag får zooma ut det du. Nej, okej, nej, jag får zooma. Det där är en tjej garanterat. Ja. Du får tro vad de är. Nej, det är Linn Ahlborg. Okej, då ska jag hålla på lite med dig nu då. Ja. Jag är klar. Ja, det är jag. Alltså du är så jävla dålig. Man ser fucking den här pluppen. Tror du inte jag känner igen den? Nice. Okej, men nu är det fucking jag då. Hur fan känner du igen dig själv? För att... Okej, jag kör. Där var den. Jag tror det. Nej, det är Casey Neistat. Nej, nej, han har ju sån här, nej. Ja, ett försök till. Nej, jag får köra om allting. Vi kör om allting, säg att det är bra. Nej, okej, men det är Chris Whippet, men du sa nej. Det ja, men nej, nej, inte... nej, det är jag som har... Nej, jag vet exakt vem jag ska ta. My man. Ja, kör. Mm. Nej, vänta. Det är för svårt detta. Så. Ja, Vlad. Nice. Alltså, varför är du så dålig? Matte, det här blir svårt. Jag säger det, Axel. Axel, vem? Är du real? Nej, det är ju fan Thomas med man! Ja, det är Thomas. Hej Thomas! Wow! Okej, ja men då är det din tur då. Ja. Den kan du inte. Nej, den här var ganska svår faktiskt. Ja. Fan, man känner igen så här ansiktet väldigt mycket, men jag vet inte fan nu. Alltså jag skulle säga Ben Mikkus. Mm. Nej, men han är inte tillräckligt brun. Så som ut lite då? Ja, en zoomning, men då förlorar jag en gissning. Mm. Men fan är detta? Ser inte hon det? Det är Leo. Leo? Ja, men det är ju för fan Bams. Det är Bams där! Woo! B-A-M och resten små. Men nu jävlar. Så, nu är din tur. Nu blev jag svart här. What the fuck? Jag trodde inte heller någon först. Jag inte ville, men jag bara jävlar. Va? Nej, jag får använda en zoom. Jag får använda en zoom. Jag kollade innan så att zoomen inte skulle hjälpa något. Så what the fuck? Det är typ Clara Henry. Okej, vad var det? Fan! Vad var det?
Gissa vem det är. Mm. Ja, jag är klar. Men fan är detta? Ser du inte vem det är? Det är ingen människa. Det är det här ska jag säga. Här. Det är det jag får kliva bort. Här insåg att det ser ut som en docka. Alltså, vem är det på riktigt? Vill du ha en zoom in? Ja. En zoom out. Jag ser fortfarande inte vem fan är detta. Ser du inte vem det är? Nej. Ser du inte vem det är? Volle? Jag ser inte! Men kolla på hakan, ser inte vem det är då? Leafy. Ja. What the fuck? Och det är inte en människa, jag har käften i min kompis. Okej, här har vi. Tja. Är du dum i huvudet? Vadå? Det är Raed. Nej. Jo, det är det. Fucking. Nej, men det där ser ut klart och tydligt att det där är... Det är sant, jag vet. Chukibor. Nej, det är inte sant, jag vet väl. Du har ett försök till. Nej, men vad fan heter det? Vill du dra en zoom, eller? Jag drar en zoom, men då kan jag inte göra någon gissning, va? Någon som är liksom stark, du vet, som man tänker ja. Sig stark. Men jag säger först om också, det kan du få se, va? Nej. Jo. Nej, men vad alltså, kan det vara... Hitler? Får en gratis zoom, okej? Okay? Åh, det är Joel Karl! Nej, fucking Benito. Gud, jag sa till och med att jag skulle ta, eller så här att Ey, det här var så starkt. Yes, jag är klar. Okej, det här ser man ju direkt för nu. Mm, vad är det då? Fan nu. Det är någon som petar i näsan. Det är ju du. Nej, men allvarligt, tror du att det är jag? Nej. Nej. Jag drar en zoom då. Känner du inte igen lite? Jag drar en zoom. What the fuck? Känner du inte igen lite? Du känner igen lite. Nej. Det enda jag kan komma fram till är dig. Va? Nej, okay, alltså jag säger det. Gammal matte. Det är du. Ja, okej, okay, ja. Ser jag som ut nu? Ja. Och jag sa ju det. Så försöker jag komma undan så här. Tack så mycket för att jag har pratat med dig. Och glöm gärna like, så ses vi i nästa video.